Välkommen till SR 70. Det här korta avsnittet måste tyvärr göras, för det är inte unikt, dessvärre. Det är en del av det rättssystem som fullständigt havererat. Ett system som sköts av en justitieminister som helt saknar förmåga för sitt uppdrag. Men att han är inkapabel, ja, det är en sak. En bra chef hade bytt ut honom. Så icke i Sverige. Istället får hans chef tantrum när odugligen ifrågasätts. Här kommer ett par rader som jag har fått tillåtelse att återge. Inga namn ingår givetvis. Av vänstertrojkan ska vi väl nu få höra att det jag nu läser upp väl är egentligen SD-propaganda. SD-propaganda. Jag skulle gärna höra hur en sådan resonerar kring det påståendet. Men vänsterholkar har noll kontakt med marken. Tänk om de kunde få igång hela skallen. För detta är något som har hänt. En fullständigt ofattbar tragedi som inte ska få hända igen. Men det gör det. Igen och igen och igen. Ingen lyfter ett finger. Den lilla snubben med hånflinet, ständigt påkopplat, kommer säkert säga att sånt här var mycket mer förekommande för 30 år sedan. Och så vänder han på klacken och går på fest. Jag syns inte i bild i detta korta segment. Jag tycker det är helt rätt. För det är inte mitt nylle du ska koncentrera din uppmärksamhet på nu. Fokusera dig istället helt på innehållet och tänk, tänk, tänk. Lev dig in i om detta hade drabbat dig eller andra i din närhet. Känsliga lyssnare varnas nu och du har ett par sekunder på dig att stänga av det här innan jag läser upp raderna. Mikaela växte upp som vilket barn som helst. Liten, nyfiken och levnadsglad med hela livet framför sig. Hade inte det varit för den där gången när hon följde med sin kompis pappa in i huset för att se om det var hon som hade glömt en handduk, så hade Mikaela troligtvis levt idag. I polisens förundersökning så står det att läsa: vilken klass går du i? Jag går i 6E. Det finns en anledning till att du är här idag. Känner du till varför du är här idag? Ja, det gör jag. Mikaela berättade i förhöret: gick förbi en dag bara utanför huset och sen så sa han att vi hade glömt en handduk från i somras och att den var våran. Och då gick vi in och kollade, fast då var det inte våran. Och sen lite senare plingade vi på och frågade om Anna hade kommit hem. Och sen så sa han att hon kommer på fredag. Sen sa han att han ville prata med mig själv, och då gick vi ner i Hannas rum och då frågade han mig om jag ville tjäna pengar. Och sen visste jag ju vad han menade, fast ändå var det som att jag inte visste det. Så sa jag: hur då? Är du helt säker på att det var så här? Vad snuskigt, hm? Och sen så här, bortstruket. Men naturligtvis med sexuella kopplingar, lägger jag till. Då blir jag rädd sen, så jag sa att jag ska tänka på det. Mikaela finns inte längre bland oss. Det gör däremot hennes föräldrar. De sitter mitt emot oss vid ett bord i ett helt vanligt radhusområde någonstans i Sverige. Framför oss har vi en bild på lilla levnadsglada Mikaela som där och då, en sommardag när hon var 11 år, drogs in i en förövares garn och tvingades att lämna kvar sin livsgnista till den man som upprepade gånger förgrep sig på henne. Det som finns kvar efter Mikaela är minnen, bilder och ett förundersökningsprotokoll. Svarta bokstäver mot ett vitt papper där Mikaela med egna ord berättar vad mannen som tog livsgnistan ifrån henne gjort
Efter omfattande läkarundersökningar och förhör kunde man i rättegången konstatera att penetrerande vaginal och oral våldtäkt skett. Mikaela tvingades även att onanera mannen vid ett flertal tillfällen. Han dömdes till 4 års fängelse, varav han satt av 2,5 år för grova övergrepp på 2 9-åringar och 11-åriga Mikaela. På familjens bilder av flickan kan man konstatera att det fanns ett före. Det finns ett efter. Före våldtäkterna en sprudlande glad unge. Efter våldtäkterna ett barn med släckt blick. Barnet med släckt blick blev till en självförstörande robot. Hon placerades på institution för barn i liknande situation. Av 8 flickor som då var intagna på samma institution är 4 kvar i livet. Resterande 4 flickor som nu borde varit i 30-årsåldern, de ligger i gravar. I maj förra året så kom beskedet. Mikaela är död. Mikaela har tagit sitt liv. Är det någonting som vi i egenskap av samhälle bör gå till botten med, så är det vad alla dessa förövare orsakar. Hjärtat slog. Flickan var full av sprudlande glädje. Till den dag som hennes förövare la sina händer på henne. Ja, det var de raderna som jag ville återge. En familj. Deras barn. En förövare. En förövare som utför något av de mest fruktansvärda brotten som mänskligheten känner. Han får sitta sammanlagt 2,5 år på svenskt hotellfängelse. Minsta lilla ont i tanden eller lite huvudvärk så kommer det läkare och sjuksyrror rusande och tar hand om honom. Behöver han specialmat så får han givetvis det. Permissioner ska naturligtvis delas ut i både tid och minut. Han måste ju vårdas, den lilla stackaren. En man som har förgripit sig på 3 barn sitter sammanlagt 2,5 år. Men vad gör vi åt det? Ja, vi kan ju vända oss till vår justitieminister som sätter upp sitt vanliga hånflin. Det angår väl inte mig. Tack för att du har lyssnat. Hej då.